Vi har haft 4 dagar där vi har varit modiga och tagit nästa kliv in i framtiden. Vi har alla möjligheter och förutsättningar för att bli en mycket starkare förening med många medlemmar. Det har varit otroligt spännande på den här kongressen, för att jobba på ett annorlunda sätt. Inte bara fatta kloka beslut, utan också jobba mer strategiskt för att vi ska bli 600 000 medlemmar inom 2030. Det har varit jättespännande att få vara med i de här diskussionerna om hur vi ska ta nästa kliv och hur vi ska komma framåt för att bli en mer relevant fackförening, men också modernisera oss. Vi har fattat många viktiga beslut, många kloka anföranden från talarstolen. För mig personligen så har det varit viktigt att våga ta de här besluten som visar på mod och framförallt jämställdhet. Jag är extra stolt att vi har en mångfaldsprogram som vi ska arbeta efter. Och det är ju inte bara ord, utan nu är det handling som gäller. Vi lever som vi lär. Jag har varit uppe för 2 motioner som handlar om tillsvidareanställning som norm och månadslön som norm. Det är en viktig fråga för oss som jobbar inom personlig assistans. Vi har fått bifall på dessa motioner, vilket vi är jätteglada för. En viktig del av det vi gör på kongressen är att välja förbundsordförande och förbundsledning. Och vår förbundsordförande Tobias Baudin fick förnyat förtroende och blev omvald på en period om 3 år. Och vad tyckte du om det då? Det är jag otroligt glad för. Du är så klok. Lyssna på han. Vi är ju på rätt riktning för en trovärdig kommunal där medlemmarna ser igen sig i sin egen förening. Nu ska vi jobba för att förbättra och stärka kommunal, att förnya och ta det framtidsklivet som behövs. Våga häng på du. Nu kör vi.